HVTV presenteras av Invid, Intersport, Nybergs bil och Jönköpings Energi. HV71 förlorar match 5 i finalserien mot Björklöven och det blir hela 2-7. Simon i baken idag. Hur går tankarna så här direkt efter matchen? Ja, men det är jäkligt tråkigt att vi inte kommer upp i nivå. Samtidigt så är det en ny chans här på onsdag och vi har skaffat oss ytterligare en erfarenhet här. Så att, men vi ska se till så att det blir en bra mycket bättre prestation och en rolig onsdag. Vad är det som behöver bli bättre som du ser? Men jag tycker att vi skvätter alldeles för mycket puckar. Vi vill inte ha pucken och vi kastar ifrån oss den. Sen släpper vi till alldeles för mycket kontringar. Vi vill lite för mycket längst fram och gå bort oss. Så att, det är många små detaljer som vi måste göra bättre. Ja, känns det som att det var lite mentalt spel också idag som spelade spratt liksom, så att säga? Ja, det är möjligt. Svårt att svara på, men någonting är det som gör att vi inte kommer upp i nivå idag. Men gäller att ha kort minne i slutspelet. Vi vet vad vi har presterat tidigare under slutspelet, så att det är jäkligt härligt att vi har en ny chans här på onsdag. Fick ju lite häng med 1-3 pucken, men sen så fick ju de ett ganska snabbt 4-1 mål och då det kändes som att den chansen som ni hade där att komma igen liksom försvann lite grann. Ja, jag håller med dig. Vi fick lite vittring där och hade några bra byten på rad. Vi började det andra perioden, tredje, jag kommer inte ihåg vilken det var, men vi började riktigt bra i någon av perioderna och skapa chanser. Men sen, vi ger det chansen, men de får några mentalt viktiga mål. Så att, det är det som är på ett sätt jäkligt bra i slutspel. Du räknar inte mål och sådär, utan det är segrar som räknas. Och vi har 3-2 i matcher här, så att, ny chans på onsdag.